Det är fyra sådana tallrikar som vi har. Men jag ser det nu. Jag vet inte hur de ser ut. De ser ut som en liten boll. De ser ut, botten ser ut rätt slag, lite som den här. Men jag ser det. De finns inte. Är det gott, va? Ja, de är goda.